Ja, Thomas, Frida, Ludvig, och här är vi i Ulricehamn och ska leverera det första av helgens tre skidsnack, och vi börjar med det här. Ja, dagens leende, Ludvig. Vad är det? Det måste ju ändå vara publiksuccén. Det låter ju nästan som någon skämtar med oss när de säger att det är 50 000 biljetter sålda till världskuppen här i Ulricehamn. Fortfarande är inte helt säkra på om det verkligen stämmer, om det är verklighet, men det verkar som det. 30 000 första dagen, 25 andra. Helt otroligt, det är någon som är... Får alla plats? Nej, och det är någon här som är ett jäkla geni, alltså jag vet inte vem det är än. Vem skulle kunna vara genit? Ja, det är inte Ludde i alla fall. Hörde du vad han sa där? 50 000 sålda, 30 000 ena dagen, 25 000 andra. Det är 55 000! Kom igen nu, Ludde. Det kommer bli matten i skolan nu, var det? Ja, jag bygger. Nej, men du, en publikfest. Vad kan man förvänta sig? Kommer koka här? Ja, det kommer säkert bli galna trafikstockningar, kaos, stökigt och logistiskt haveri, men det kommer bli helt underbart naturligtvis. Det här är ju det alla åkare drömmer om att få uppleva, och man märker ju på dem. Man pratar om dagens leende direkt, man nämnde publiken här i helgen för någon åkare, så de blir alldeles euforiska redan innan. Kalle Halvarsson visste inte hur han skulle kunna tygla sig själv för att inte gå in i väggen efter en kilometer. Så det kommer bli jättekul, kanon. Det var roliga saker, men det sker också lite så här mindre roliga saker, så därför går vi vidare med det här. Ja, Svartöga, och det ger vi till... Vi får ge det till den förra SVT-profilen Elisabeth Höglund, som kom med, vad ska vi kalla det, ett famöst blogginlägg idag, där hon tog heder och ära av Anna Haag, Johan Olsson och Emil Jönsson, som hon tyckte ungefär att vi ska sluta ödsla skattepengar, tror hon använde uttrycket, till träningsbidrag till dem som aldrig kommer till start och aldrig levererar. Lite märkligt kan man tycka, speciellt när det gäller Johan Olsson, för ingen har väl levererat så många medaljer som han de senaste mästerskapen. Minns jag rätt så har han tagit medalj i 8 av de 9 senaste startande mästerskap, så Elisabeth, inte riktigt klockrent där, tycker jag. Var hittar hon det här då? Alltså, vad grundar hon det på? Jag tror hon har retats ganska länge, framförallt på typ Anna Haag och Emil Jönsson. Det är väl inte första gången hon går ut mot dem, och... Där kan man väl möjligtvis förstå, det är två åkare som får väldigt mycket uppmärksamhet, mycket på deras sätt att vara, och kanske inte så mycket de senaste åren beroende på deras resultat i spåren. Och det där är uppenbarligen någonting som retar några i allmänhet och Elisabeth Höglund i synnerhet. Mm. Men du visade ju faktiskt hennes inlägg för Johan Olsson, och då sa bara han så här. Ja, just det. Hur känns det att läsa när han har sånt? Ja, men det känns väl bra liksom. Nu behöver jag inte ens bäsa mig själv längre. Nu har jag ju folk som gör åt mig, så det känns väl perfekt. Men blir du inte förolämpad eller? Nej, alltså jag är ganska svår förolämpad, ska jag säga. Sen är väl jag tycker liksom, ja, men det är ett fritt land liksom, och som sagt, jag kan nog använda en sånt där mer som tändvätska om man säger att jag inte har levererat när jag har 13 medaljer i mästerskap liksom. Så säger Johan Olsson. Vad säger Ludvig Holmberg om det här? Att Elisabeth Höglund har väl haft sina poänger ibland genom åren, men nu är de fullständigt ute och cyklar, och jag vill inte se någon mer längdskidåkning på den här bloggen. Ord och inga visor från Ludvig Holmberg, men vi går vidare till den sista punkten i dagens skidsnack. För det är ju så att vi går och väntar på ett besked angående allt det här gällande Ryssland och dopingen där och de här 6 avstängda åkarna. Vad säger vi? Att det är en konstig situation vi befinner oss i, och vi behöver få besked så snart som möjligt. Det är ju 2 parallella utredningar. Det är en som är för Ryssland i stort, och sen så är det 6 åkare som blivit avstängda där Legkov och Belov har överklagat. Och det är sagt att det ska komma ett besked den här veckan. Vi står här nu fredag eftermiddag, fortfarande inget besked. Det kanske har kommit ett besked när det här sänds, vem vet. Men vi går i väntans tider här verkligen. Och det börjar bli dags att vi får reda på hur det ska sluta. För vi har ryssar som tävlar varje helg, och det är en konstig situation som sagt. Ja, men hur ska det sluta då, tycker du? Som Ludde säger, det är 2 olika utredningar. Det här fallet med de här 6 avstängda åkarna tycker jag är egentligen en ganska horribel avstängning. Det finns ingenting som länkar dem egentligen personligt, i alla fall inte bevismässigt, till att de ska ha dopat sig på något sätt. Så jag tror att
stort sett alla de kommer att frias. Willy Schöning kan få ett straff för att han ändå har tränat och tävlat under den avstängningen. Men det intressanta är vad som händer med Ryssland i stort. Och där, alltså i mina ögon så finns det bara ett sak att göra, och det är att stänga av Ryssland från VM i Lahtis. Man måste straffa den ryska skidorganisationen så hårt det går. Det kommer att drabba några åkare som vi tror och hoppas är helt oskyldiga, typ Sergej Ustjugov och så vidare. Men jag ser inget annat sätt som kan få den här arrogansen från ryska skidpampar att komma ner på en normal nivå, att de förstår vilken skada de har tillfogat den här sporten. Och det enda de skulle lyssna till, ända upp till Kreml, det är om man skulle stänga av Ryssland från VM. Så jag hoppas det blir så. Kör FIS, stäng av dem. Kör FIS, stäng av dem. Det är Thomas sista ord. Men jag känner lite så här, det är liksom lite tungt med negativa grejer i det här programmet. Och det första, det är liksom en fantastisk helg vi har att vänta oss. Så jag känner bara så här, vad kan vi förvänta oss? Vad kan vi göra något positivt nu som sista grej? Alltså jag tycker Thomas satte tonen för det här när han går på mig för min matematik. Det var verkligen ett slag under bältet. Så jag tycker det är upp till Thomas också att dra upp stämningen här nu igen. Thomas. Men jag kan väl säga så här, om man gillar skidsport så finns det ju faktiskt inget mer rafflande och läckrare än stafetter. På söndag har vi stafetter här. Vi har stafetter med Sverige och Norge som favoritlag. Och vi har då 25-30 000 på läktarna. Skidsport blir inte bättre än så häng med här i hela helgen. Häng med hela helgen. Det var allt för oss idag. Hej då!